Martin här uppe, Sajsar igen, och jag tänkte göra en liten vlogg-time. Det kommer inte upp någon gameplay-video idag eftersom jag är sjukt jävla trött just nu och jag har inte någon lust att göra någon video idag faktiskt. Men jag tänkte göra en liten vlogg och tänkte fråga er om, jag har fyra spel här som jag tänkte spela igenom. Det är ungefär likadana fel fast fyra olika stories här. Det är för GameCube, så jag kan visa första spelet. Det är Resident Evil, första spelet. En bättre version, alltså det är typ bättre grafik på spelet. Jag har klarat ut det, men jag tänkte om ni får välja mellan det här. Resident Evil 1 alltså. Jag skriver upp det här någonstans kanske. Resident Evil 0. Det är också en bättre version av, kolla här får ni se, ni kanske inte ser så bra men ni kan väl gå ut på YouTube och kolla på någon gameplay, jag vet inte. Resident Evil 4, tänkte jag kanske om ni vill se. Jag skulle jättegärna vilja spela igenom det, jag är ett jävla stort fan av själva Resident Evil-serien. Jag klarade ut Resident Evil... alla förutom femman och sexan har jag klarat ut. Och några remake-spel. Resident Evil Code Veronica X. Det är riktigt nice spel, fast lite sämre grafik än andra. Men det är ganska nice. Köpte de här spelen på... Det var lite länge sedan jag köpte de här spelen då, när jag ville ha dem. Jag köpte dem på... Vad heter den? Tradera. Vad det heter. Så var det, men rösta med de här, jag vill bara skriva en kommentar om vilket spel ni vill se. Jag tycker de här spelen är så jävla bra att spela. Jag älskar de här spelen, jag tror jag vill köpa Resident Evil 2 eller 3, det är de bästa spelen som har gjorts av Resident Evil-serien tycker jag. Bästa storyna, bästa allt. Så, som sagt, skriv kommentaren och like videon och så hörs vi när vi ses i nästa video. Hejdå! Shut up and drop down.